I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. När världen låg i mörker och staden var tyst, då kom du och kröp in till oss. Och ingen visste, bara ett fåtal vågade tro att Gud kunde göra något helt annorlunda. Kan du göra detsamma också denna jul, Herre? Vill du komma in i denna dags mörker, i vår värld, i vår tid? Inte bara till det goda mörkret som när sömnen räddar oss från tröttheten, men till det skrämmande mörkret där människor har förlorat tron på att krigen kan ta slut, att mat ska nå fram, att statsmakter kan ändra sig, att pandemin har ett slut, att kyrkan bryr sig. Kan du komma till det mörkret och göra något nytt och annorlunda för att rädda människor från död och förtvivlan? Kan du komma till tystnaden i denna
stad, detta samhälle. Inte bara till den goda tystnaden som när älskade håller varandras händer, men till den skrämmande tystnaden när telefonen inte ringer. När brevet inte kommer, när svaret inte ges, när den bekanta rösten inte längre hörs, när läkarens ansikte säger allt. Vill du komma in i tystnaden och göra något nytt och annorlunda? Inte för att förströ oss, men för att hålla om oss. Och kan du komma till de mörka vrårna och de tysta rummen i våra liv? Vi frågar inte för att vi är skuldmedvetna eller för att vi vill vara det, utan för att vi ser att den fördjupning av våra liv som vi längtar efter beror på om vi kan vara lika öppna och sårbara inför dig som du var när du kom till oss. Naken. Iklädd endast blöjor gav du förtroende till människors händer att bära sin skapare. Vill du komma in i våra liv om vi öppnar dem för dig och gör något nytt och annorlunda? När världen låg i mörker och staden var tyst, då kom du och kröp in till oss. Gör detsamma denna jul, Herre. Gör detsamma denna jul. Och nu sjunger vi alltså 736. Kärlekens Gud, som låter denna heliga natt upplysas av det sanna ljuset, hjälp oss som vandrar i mörkret att se ljuset från din sons krubba och tillsammans med änglarna bära bud om fred på jorden för Jesu Kristi skull. Amen. Jag läser ur Jesajas 9:e kapitel. Natten ska vika där ångest nu råder. Det folk som vandrar i mörkret ser ett stort ljus över dem som bor i mörkrets land, strålar ljuset fram. Du låter jublet stiga, du gör glädjen stor. Det gläds inför dig som man gläds vid skörden, som man jublar när bytet fördelas. Oket som tyngde dem, stången på deras axlar, förtryckarens piska bryter du sönder, som den dag då Midjan besegrades. Stöven som bars i striden och manteln som fläckats av blod, allt detta ska brännas, förtäras av eld. Ty ett barn har fötts,
en son är oss given. Väldet är lagt på hans axlar, och detta är hans namn. Allvis härskare, gudomlig hjälte, evig fader, fredsförste. Väldet skall bli stort, fredens välsignelser utan gräns, för Davids tron och hans rike. Det ska befästas och hållas vid makt med rätt och rättfärdighet, nu och för evigt. Herren Sebaots lidelse ska göra detta. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Upplyft era hjärtan till Gud och ta emot det heliga julevangeliet. Så skriver aposteln Lukas. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen, och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nazaret i Galileen upp till Judén, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de begav sig så var tiden inne för henne att föda. Och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härbärget.
I samma trakt så låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem: "Var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje och glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba." Och plötsligt så var det tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud: "Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt." När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen så sa herdarna till varandra: "Låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta." De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. Och när de hade sett det så berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Så lyder det heliga julevangeliet. Lovad vare du, Kristus. Evangeliet har som tredje ord tiden. Vid den tiden. Och vi firar jul i slutet av ett kalenderår. Jul och nyår är den tid då vi summerar det år som har gått. Med allt vad det innebär. I stort och smått. Naturkatastrofer, politiska omvälvningar och personliga händelser. I media kan man sammanfatta hela året i en tidningsbilaga eller ett tv-program. Ett år går kanske att sammanfatta på det sättet. Men det blir svårare med 100 år. Och definitivt problematiskt med 1000 år. Och då ska vi inte tala om 2000 år. Vilket i princip är omöjligt att ens greppa. Genom 2000 år finns det inte så mycket som består. Världshändelser av kolossalformat som har skett. Kulturer som kollapsar och följs av nya tankeströmningar, reformer, uppbyggnad och nya kraschlandningar, krig, paradigmskiften och överenskommelser. Händelser som så småningom kan komma att dyka upp som små notiser i historieböckerna. Och ändå, en sak som skedde för 2000 år sedan, i marginalen, i en liten stad långt borta. Det har sådan kvalitet att det år efter år, sekel efter sekel, växer över hela jorden. Och visst är det märkligt. Trots att det var en födsel bland miljoner födslar. Och att mycket annat kring den egentligen var ganska vanligt. Så är det ändå så att effekten av att Maria födde sin son i ett stall i Betlehem. Det har genomsyrat världen mer än någon annan födsel. Och den kommer att genomsyra världen så länge som det finns människor. Så igen, visst är det märkligt. Det tåls att stanna upp en stund vid den tanken. Då
Trots all kommers och yta och trots all förenkling och vår sekulariserade västervärld så stannar vi ändå upp den här dagen, den här natten. Och vi låter oss bli uppfyllda av budskapet om att Kristus är kommen. Oss är en frälsare född. Så det finns en enorm potential i den här natten som rör vid hjärtats strängar. För i det barn som föds ser mänskligheten genom alla växlande kulturer någon form av hopp som man medvetet eller omedvetet identifierat. Kanske i form av tröst eller vägledning. Eller varför inte förlåtelse? Då när man är tyngd av alla skuldkänslor. Och orsaken är dubbel. I krubban vilar Guds avbild. Här vilar den mest mänskliga som världen har sett. Här vilar den som verkligen är det som Gud menade när han sa: låt oss göra människan till vår avbild. Men här vilar också Gud själv, omgiven av djur som känner igen honom. Jesaja skriver i sitt första kapitel att oxen känner sin husbonde och åsnan sin herres krubba. Skapelsen känner igen honom. Han som skapat allt, han utlämnar sig själv åt vår planets villkor. Före all tid föddes han av Fadern. I vår tid föddes han av jungfrun Maria. Och genom det att han blev människa så förenades han med vår tid. Men genom att vi förenas med honom så lyfts vi samtidigt ur tiden. Så här och nu är han lika närvarande som han var när han betraktades av Maria och Josef och herdarna. Och precis så får vi ta emot honom i våra liv. I bröd och i vin och i tro. Så låt oss tillsammans ställa oss upp och stämma in i vår trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga anden, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Och så sjunger vi psalm 114. Thank you.
Jesus Kristus, idag prisar och tillber vi dig, Guds son, född till människa. Må hela jorden jubla. Frälsaren har kommit. Himmelske far, vi ber för dina barn, för hela kristenheten. Låt alla folk få höra budskapet om din sons födelse. Må hela jorden jubla. Frälsaren har kommit. Vi ber för våra närmaste och för dem som bett om våra förböner. Vi minns alla de människor och alla förbönsämnen som vi nu i stilla bön bär fram inför dig. Vi ber för de sjuka och döende. Låt julens glädjebudskap ge dem mod att hålla fast vid hoppet om det eviga livet. Må hela jorden jubla. Frälsaren har kommit. Vi ber för folken och deras ledare. Bevara dem från makthunger och ge dem vishet att handla så att jorden blir en plats där det är gott för alla människor att leva. Vi ber för dem som plågas av krig och våld. Vi ber för dem som förtrycks, för dem som förföljs och för dem som hungrar. Må hela jorden jubla. Frälsaren har kommit. Gud, du sände din son till jorden som en människa bland människor. Därför bär vi fram alla våra behov genom vår bror, Herren Jesus Kristus. Må hela jorden jubla. Frälsaren har kommit. Amen. Vi ber den bön som Jesus själv lärde oss en gång. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket och din är makten och äran i evighet. Amen. Så sjunger vi psalm 116. Oh,
Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen.